Gösta, kan vi berätta vad som har hänt med dig? Ja. Ja, Gösta klämde sin svans i dörren i lördag. Nej, vänta. Fredags tror jag det var. Så igår var David på Ultuna. Djursjukhuset i varje fall. Och de fick söva Gösta och så linda om hans lilla svans. Och så har han trött nu då och ska ha det ett tag. Vilket han inte tycker om. Han bonkar i den i allt såklart. Så kom och sätt dig. Stakars liten. Ja, jag tänkte i varje fall. Att jag skulle fortsätta med de här vloggarna. Jag tog en liten paus efter att jag började och det var ni många som hörde av er i varje fall och ville att jag ska fortsätta vlogga, så då tänker jag att jag gör det helt enkelt. Så ni får följa med idag. Nu har babybossen kommit upp. Han gillar inte den. Två, tre! Hej älskling. Haha, för du ser blommig. Åh ja. Vad snäll. Alldeles själv. Skål. Skål. Jag vill ha en knobbig. Poolen är jättegod. Varm. Hallå, nu har vi badat typ exakt från att vi vaknade tills nu. Och nu är klockan typ 3. Så. Nu ska vi vila lite, jag och du nu. Ligger här inne i vårt sovrum. Det är svalt och skönt här inne så att här kan man gömma sig från solen en stund. Gott. Jo, den är här. Den är här på första för lilla hjärtat. Run. Nej. Åh nej, det är öppet där. Den kommer springa in där. Det är kaos där. Den har gjort illa sig. Nej men gud, ska vi... Lilla älskling. Nej, det är bara så fult. Jag öppnar här. Ja. Åh, den lilla kyrklädde på väggen. Jättesynd om den. Åh, den är jätterätt. Och jättesöt. Den kanske kan se... Hallå, nu har jag återhämtat mig lite efter musincidenten. Vi ska spela kort, jag är Lin och jag tänkte avsluta den här vloggen. Men vi ses snart igen, tack för att ni har tittat. Det var allt för denna gången. Rumpan fram, rumpan bak. Rumpan fram och skaka lite grann. Dansa runt i ring. Hoppa honky tonk. Det är allt för denna gången.